Nu har klockan blivit 13.03 och jag vill hälsa er hjärtligt välkomna till Futurion och dagens seminarium. Jag heter Ann-Therese och jag är då till vardags vd för Futurion som är tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Jag kommer också vara dagens samtalsledare. Och dagens samtal handlar om metaverse, eller metaversum som vi säger på svenska. Och dagens frågeställning är ju om metaverse kommer bli våra nya virtuella arbetsplats. För när Facebook gick ut i höstas och sa att de satsar tungt i utvecklingen av metaverse, så pass tungt så att de faktiskt också döpte om sig själva som företag till just Meta, ja, då förstod jag att både buzzen och hypen var total. Metaverse som begrepp är ju inte på så vis nytt, utan har förekommit i sci-fi-litteraturen en tid. Och den beskriver ju tillnärmelsevis en slags serie virtuella miljöer. Där våra liv, familj, arbete, underhållning, ja, allt helt enkelt flyter samman. Och en del liknar faktiskt som att vi nu står vid randen av att skapa ett nytt 3D-internet tillsammans. En del experter liknar ju metaverse vid ett insomnat Second Life som fanns i början av millenniet, som en del minns. Medan andra säger att det är nu. Nu finns möjligheten. Eftersom det finns en infrastruktur, en mognad för detta visionära projekt att ta av. Eftersom vi har 5G-teknik, vi har kryptovalutor, vi har NFT, men också en ökad acceptans helt enkelt för distansarbete och en ökad digital kompetens mycket på grund av pandemin. Så bordet, anser en del, är dukat. Många företag känner sig därmed också kallade givetvis. Alla är, eller inte alla, men många vill framhålla att man är ett metaverse-företag och vill skapa sitt metaverse för oss. Så dagens stora fråga är alltså, kommer vi gå till jobbet i det här metaverse inom några år? Vilka kompetenser och jobb kommer att skapas och finnas i metaverse? Och drar integriteten månne sin sista suck nu när vi flyttar in hela vårt liv i metaverse? Om vi nu gör det, vill säga. Så det är med en svindlande tanke och med skräckblandad förtjusning som jag vill presentera dagens panel till inför er. Och jag hälsar dagens panel välkommen. Och först ut är Jan Elvedit. Välkommen. Du jobbar på Meta. Tack så mycket. Det är bra. Tack. Och sen har vi Katarina Andersson, techjournalist. Hej, hej. Hej. Tack. Och Max Holtanainen, du är förbundsordförande Sver- och Spelhobbyförbundet. Särskilt välkommen, Max. Mycket kul att vara här. Då så måste jag få börja dagens samtal ändå med kanske att ställa dagens svåraste fråga. Och den tänkte jag faktiskt ställa till Jan. Vad är metaverse? Eller snarare, vad är det inte kanske? Så skulle du vilja ge oss en guidning om hur Meta tolkar och ser fenomenet metaverse helt enkelt? Tack, tack. Det ska jag försöka ge mig på. Det är ju faktiskt finns inget svart och vitt svar på den frågan, skulle jag vilja hävda, utan idag finns det rätt många bilder av det tidigt fenomen. Det finns många bilder av vad det här kommer att bli, och vi har ju såklart då en bild av det. Så här långt så har ju tekniken gett oss en lång rad möjligheter att uttrycka oss själva och kommunicera med andra människor. Det har ju så här långt också gått framför allt kanske från att vara ganska textbaserad kommunikation när datorerna och uppkopplingar kom första gångerna. Vidare till att bli mera bildbaserat med att det kom kameror i våra mobiler och att internet blev mer mobilt, och med att vi nu har mycket, mycket snabbare uppkopplingar så börjar det bli video som blir någonstans ett dominerande format för uttryck och kommunikation på nätet. Här tror ju vi att vi nu kommer att gå mot ett nästa steg som kommer att innefatta format där vi själva blir en del av hela upplevelsen och uttrycket på ett annat sätt än det har varit möjligt så här långt. Så kommer ni tillbaka lite grann till vad vi tror att det betyder.
som då någon form av uppföljare av det mobila internet som vi står idag med, eller nästa våg av dagens internet. Så där. Och här kommer vi såklart göra en mängd saker som vi gör idag på både på nätet, men kanske också vissa grejer som vi idag mer gör utanför nätet som kommer kunna göras mer på Metaverse. Sen kommer det såklart också komma en rad saker som vi så här långt inte har kunnat föreställa oss med de här nya virtuella världarna och teknikerna som kommer att kunna skapa nya upplevelser och kanske nya ekonomier och nya arbetsplatser som sagt. Det är idag fortfarande ganska tidigt på utvecklingen, även om vi är långt ifrån i början på den kommer vi säkert komma tillbaka till, så är vi ändå relativt tidiga faser. Och vi tror att vi kanske på någonstans 5-10 års sikt har vi sagt, så börjar kommer vi att etablera det metaverse, nästa generation av internet som vi tror. På samma sätt som internet ju inte har byggts av någon enskild aktör eller någon enskild person, så tror vi heller inte att Metaverse kommer på något vis byggas av enskilda aktörer, utan kommer att vara ett stort, inte projekt, en fel benämning på det, men det kommer att vara ett stort samarbete kring att etablera det här. Det kommer att vara en mängd olika företag, organisationer och individer såklart som även i framtiden är de som står för att skapa hela vårt Metaverse. För våran del så handlar det om varför vi ändå är relativt tidigt ut och vill börja prata om det här, är för att visa och säkerställa att vi tar ett ansvarsfullt angreppssätt på när vi nu bygger de här nya teknikerna. Vi har ju alla kanske upplevt med dagens internet att bland lagstiftaren har varit lite steget efter och inte hängt med. Och här vill vi säkerställa att vi nu får en dialog med en bred förankring i hela samhället för de här nya teknikerna som kommer, så att vi alla kan känna oss trygga med att de som är med och utvecklar dem, sådana som vi till exempel, har för avsikt och kommer att göra det på ett ansvarsfullt sätt och det blir på ett tryggt sätt. En sak vi har gjort för att signalera det är att vi etablerade just en fond på 500 miljoner kronor som ska stötta projekt bara med fokus på att titta på hur vi bygger det här med fokus på personlig integritet, skapa ekonomiska möjligheter och trygghet. Sådär. Lite kort då, som sagt. Vi tror att det här kommer skapa möjligheter till närvaro mellan människor via Metaverse på ett sätt som vi inte alls har upplevt idag. Vår vision är ju att skapa, ge människor tekniken för att bygga communities och skapa gemenskaper. Vår syn på Metaverse speglas såklart lite grann i det också. Vi tror framförallt att det kommer ge goda möjligheter att skapa närvaro som vi som sagt inte har sett idag. Vi definierar det som en uppsättning av olika digitala miljöer eller platser som innefattar tredimensionella upplevelser med hjälp av virtuell verklighet och förstärkt verklighet, AR och VR. Som man sen kommer att kunna förflytta sig mellan i Metaverse. Vi tror att man kommer att ha sin egen plats i Metaverse som någonstans motsvarar ditt hem idag. Du kommer att ha designaren här, du kommer att designa den här på samma sätt som du egentligen har designat och inrett ditt hem idag. Man kan mycket väl tänka sig att olika typer av NFT-tekniker spelar en roll i att vara de objekt som faktiskt är del av att designa den här miljön, utan då såklart de begränsningar som vi har i den fysiska miljön. Det kommer att krävas, du kommer att förflytta dig mellan olika miljöer, mellan ditt hem, din arbetsplats, ut i olika typer av världar, och det kommer krävas att det byggs någon form av interoperabilitet här mellan alla de här, på samma sätt som det finns en ganska god interoperabilitet på internet där du kan förflytta det, kanske via länkar mellan olika typer av innehåll idag. Och här kommer du också då själv att på ett helt annat sätt kunna förflytta dig. Det kommer att vara en rad olika tekniker som delvis har kommit, men som i allt större, snabbare takt kommer att släppas, tror vi, på det här området. Och där är ju vi har släppt saker som våra Oculus, som är alltså glasögon för att uppleva virtuella verkligheter. Du kliver helt och hållet in i den digitala miljön själv. Vi har släppt vårt första steg mot förstärkt verklighet, det vill säga där du faktiskt befinner dig mer i den fysiska miljön, men du kan få ett digitalt pålägg. Det finns varianter på det här. Man kan
säga att filter på internet är en sån också. Där vi har släppt i samarbete med Ray-Ban vår första modell av ett par glasögon, ett par smarta glasögon. Och sen har vi några videosmarta skärmar som vi också har. Vi har släppt en rad tjänster redan som faller under paraplyt Horizon, där vi har Horizon Worlds, vi har Horizon Home som jag nämnde, men sen för arbetet då Horizon Workplace som vi tror kommer vara, det kommer vara en del av ditt hem, du kommer ha en arbetsplats i ditt hem såklart, men det kommer också vara den plats där du kanske framförallt befinner dig när du lär, när du kommunicerar och producerar tillsammans med dina kollegor och vilken typ av jobb det nu än är. Och det är nog inte nödvändigtvis bara då kontorsarbeten man kan tänka sig i det här. Och om vi tittar på de här områdena framöver så tror vi ju just att framtidens arbete, lärande och produktivitet, det är ett av tre områden som vi pekar ut som här tror vi att det kommer ske väldigt stor och stark utveckling. Vi fokuserar mycket av våra investeringar på det. Spel och underhållningsinnehåll är såklart ett annat, och där kanske vi har redan den längsta historien av många av de fenomen som vi nog pratar om som det framtida metaverse har vi säkert upplevt i spelvärlden på olika sätt och vis. De som är i spelvärlden kommer definitivt känna igen sig kanske lite mer än vad andra. Och sen har vi då social VR som vi tror är en av de viktigaste delarna, där vi har fokus på att uppleva närhet med andra människor på ett annat sätt än vi gör idag. Där avatarerna kommer att vara en otroligt viktig del. De är ju rätt så tecknade idag, men vi ser en framtid där avatarerna kommer att vara väldigt verklighetstrogna representationer av oss själva. Jag kan ha förbrukat för mycket tid för att köra en video. Jag låter det vara upp till beslut hos att om vi har 1:30 för att köra en video som vi ser workplace, eller om vi ska hoppa in i diskussionen, vilket vi alla längtar efter att göra. Jo, men vet du, jag tycker att den där videon, eftersom jag har tjuvkikat på den och det kanske är några fler som har, så tycker jag ändå att den är bra för att sätta liksom också visuellt vad vi har. Over the last year and a half, a lot of us who work in offices have gone remote. And while I miss seeing the people I work with, I think remote work is here to stay for a lot of people. So we're going to need better tools to work together. Let's take a look at what working in the metaverse will be like. Imagine if you could be at the office without the commute. You would still have that sense of presence, shared physical space, those chance interactions that make your day all accessible from anywhere. Now imagine that you have your perfect work setup and you can actually do more than you could in your regular work setup. And on top of all that, you can keep wearing your favorite sweatpants. Looking good. Let's get together real quick for a debrief. I'm free now. Let's jump in. Hi. Hey. So what do we think? I think it's ready. Great. I'll prep it for the presentation. All right. Good luck. Imagine a space where you can tune out distractions and focus on the task at hand. And when you're ready to share what you've been working on, you can present it as if you're right there with the team. Wait, where's Mark? I think he's in the middle of something. Tack så mycket. Janne, det var bra med även ett visuellt exempel, för det är klart att det är hisnande och svårt att ta in för många av oss det som Metaverse vill åstadkomma. Men som jag förstår, jag måste ändå bara ställa några frågor här innan jag släpper in övriga panelen, Janne. Alltså det här, när man så fall går in i tanken i Metaverse, är det alltså i realtid det här sker alltså? Absolut, det är det. Och om man tittar lite grann på den här filmen som är på slutet, den illustrerar en del grejer som faktiskt inte riktigt finns idag, utan som är lite mer av vision. Men det är faktiskt inte så jättelångt borta det där, att man skulle kunna tänka sig att de glasögon de har på sig är det som kan faktiskt lägga på de här digitala lagren på den omgivning vi sitter i. Om man tar på sig virtuella headset idag så
många av de där funktionerna finns faktiskt. Det går att styra med händerna och plocka upp ett antal skärmar i en virtuell arbetsmiljö som vi håller på att testa i allt större utsträckning hos oss. Så det är något som vi som kommer vara en, liksom, precis som du säger. Det är inte en film som är inspelad, utan det kommer vara en realtid tillsammans. Ja, just det. Så när jag lämnar världen så för ett ögonblick så, och kommer tillbaka, så har det hänt massa saker. Det var det jag ville försäkra mig om. En sista fråga innan jag släpper in det, som sagt. Vad, kommer det finnas haptik? Alltså, kommer jag kunna känna ett handslag, eller kommer jag kunna få en kram? Du pratar om gemenskap. Hur ser ni på det? Precis, känna dofter skulle kunna vara nästa steg. Det är ju, man ska nog aldrig säga vad som kommer att vara möjligt eller inte möjligt med hjälp av olika teknik i framtiden. Idag finns det inte, det finns säkert initiativ som tittar på det. Jag har inte sett jättemånga själv. Vi har inte jättemånga sådana här och nu. Men jag ska definitivt inte skriva av möjligheten att du skulle kunna tänka dig den typen av produkter framöver som de behövs för att möjliggöra det, såklart. Ja, det är som sagt en del att smälta. Men jag tänker, om jag nu låter bara frågan gå till Max här då, som är en långväga gamer och som ordförande här i Sver. Och det är, liksom, är du den som ser, du såg lite minst förvånad ut av oss allihopa här, tycker jag, när Janne drog visionen här. Finns det här redan? Ja, men till stor del så finns det väl i alla fall. Janne pratade lite grann om det i sin presentation också. Alltså vi gamers, som drar alla över en kam här, men vi får generalisera lite grann, tror jag, är ju vana att röra oss i de här tredimensionella världarna och VR-headset och AR-headset. Och det här är ju vardagsmat för oss. Det som jag tycker är superintressant här är att vi tar det från spelens värld då, som vi är vana vid, och så där, och ta det till en mer mainstream och tillgängliggöra den för alla, men också öppna upp mycket nya dörrar. Jag tycker det är häftigt. Vissa spel nosar ju redan på de här områdena. Fortnite till exempel är ju crossmedia-plattform mer än ett spel på vissa sätt. Alltså, det genomförs ju konserter med 11 miljoner tittare. Marshmallow, en stor internationell artist, har ju sin konsert där för länge sedan, och då var det ju liksom 11 miljoner tittare som var inne på den här konserten. Så det finns ju fortfarande, och går runt i tredimensionella världar. Men det är Minecraft, det är ett perfekt exempel på det då, där du också då kan konstruera och bestämma själv hur det ska se ut och sådär. Men jag tror också det här spelvärlden, vi kan väl ta lite cred då, tycker jag, har ju liksom varit initierat det här då kanske, och sen tar det nu fart, och vi får väl se vad det hamnar. Jag tror vi är precis i början på kurvan. Du brukar säga att man ska umgås mer digitalt, säger du. Det här kanske förresten ett sätt att kunna börja umgås lite mer över generationsgränser. Vi nämnde här i försnacket om boomers och the great digital divide och så vidare. Någonting du vill kommentera kring det? Sätter du upp pottarna? Nej, men absolut. Och jag tror som sagt att det är en stor del av våran framtid kommer vara i de digitala miljöerna. Sen på vilket sätt det sker, om vi liksom ska leva och bara befinna oss här, eller om det ska vara som ett komplement till den vanliga verkligheten, eller vad det nu ska vara, vet jag inte riktigt. Det ska bli jättespännande att se vad liksom det här tar form, för att det här någonstans är en plattform som vi kan bygga vidare på, och vare sig då vi vill arbeta, umgås eller spela eller ta del av musik och kulturella upplevelser, så är det här en bra utgångspunkt. Ja, jag vet att du har spanat tidigare om det här när man får säga, när vuxna börjar kliva in i era världar, så förändras normerna, så att du har spanat om att skärmtiden nu kommer att dö förmodligen. Men vi kan utveckla mer om det senare. Jag vill höra med dig, Katarina, som techjournalist. Har du hört, du har hört kanske det här förut, du har levt nära techvärlden och varit del och sett boomen. Du har också sett boomers och buzz som har kommit och försvunnit. Är det här en teknik och utopi eller en dystopi? Vad säger du, Katarina? Det tror jag att det återstår att se. Men jag tycker att det är spännande. Och som journalist så måste jag ju ta ett lite mer kritiskt förhållningssätt och titta från det hållet.
Och jag har redan haft en lunch med Janne förra veckan, så även om jag är lite taskig mot Janne nu så är vi ändå kompisar. Men jag undrar lite så här, varför pratar vi så mycket om metaverse? Det är väl en bra huvudfråga. Varför gör vi det egentligen? För att andra har ju redan levt i metaverse som max väldigt länge. Det finns en rad metaverses out there redan. Det ligger också ganska långt fram i tiden tills vi får de här fantastiska möjligheterna att jobba på det här sättet som det visar i Facebook-videon här som Janne visade. Eller förlåt mig, Meta heter ju nu då, videon. Och jag måste säga att Facebook, Meta, förlåt, jag borde kunna det vid det här laget, har varit väldigt skickliga på att lyfta upp den här diskussionen så att alla pratar om det. Vi pratar om det nu i det här seminariet. Mängder med journalister, mängder med reportage om det här, och man har alltså fått upp det på agendan som att vi pratar om det som en fantastisk möjlighet. Så ja, jag tror att det finns fantastiska möjligheter, sen så när det kommer och så vidare, och när det här blir verklighet och när vi verkligen får verktyg som fungerar, för att innan de finns så kommer inte det här gå mainstream. Och innan vi som inte gillar att sitta med stora tv-apparater på ansiktet, vi som tycker att det är en för stor beteendeförändring, så kommer det inte hända. Så det krävs ju ganska mycket här. Men jag kan stanna där så kan vi släppa in de andra. Och, när du säger så här, bara för att djupa i, vad är du ser det främsta motståndet, säger du, till att vi kliver in i det här? Menar du arbetssätt och hos chefen, eller handlar det faktiskt om tekniken och verktygen mer som du tror just nu utgör det största hindret? Liksom för att beteenden, det förändrar vi hela tiden, men... Alltså jag tror alltid att beteendeförändringen är det stora glappet. Jag tycker techbolagen idag är ju fruktansvärt duktiga på att göra det bra. Och idag har vi ju ett internet som rullar snabbt och så vidare. Vi sitter inte här med strobbig bild. Därför så kan ju ett metaverse där man då har avatarer som ska börja röra på sig och så vidare. Där man kräver bättre teknik helt enkelt. Alltså det är ju mycket närmare idag såklart. Men jag tror beteendet, alltså... Det som vi pratar om, till exempel det instängda metaverse, där vi sätter på oss ett VR-headset och är i en innesluten värld, där Max till exempel och många andra gamers brukar vara. För gamers är det självklart, det är inga konstigheter. Men jag tror att det är en väldigt stor beteendeförändring, mycket större än att sitta och titta in i en skärm i en dator, att gå därifrån till att titta ner i din skärm och ha med dig din skärm hela tiden i en telefon och titta ner på internet så att säga genom telefonen, än att ha internet på dina ögon liksom, på näthinnan. Det är ju en stor grej, och jag tror personligen att den här AR-versionen kommer ju vara mycket smidigare övergångssätt, alltså att man har både den verkliga världen framför sig och kan lägga lager på den så att säga, snarare än att sitta instängd i den här VR-världen. Men det är vad jag tror. Jag tror att beteendet är en stor grej. Och där finns ett motstånd. Och vi ska ju inte glömma att när Zuckerberg drev Facebook då, 2015 försökte han ju återigen, alltså han har gjort det förr, försökt driva det här. Alltså att här, titta här, VR är det nya, VR kommer, det är nästa stora grej. Han var på Wired Magazine på första sidan och berättade om att det här är nästa stora grej. Det var 2015, nu är det 2021 och VR har inte ännu då blivit den stora grejen. Så att som techföretag såklart så pushar man teknik, man har drömmar, visioner, optimism och så vidare. Och sen är ju frågan då, hur långt räcker det? För till syvende och sist så måste hela mainstream med om det ska bli någonting riktigt stort och fantastiskt. Just det. Och det här med att alla ska med då, så att säga. Vad menar du? Du var inne på det tidigare, Janne, det här med att metaverse bygger man ju
det är många som gör anspråk på det, många som bygger, och delvis kanske i vissa, till viss del kan det finnas liknande värden redan just nu. Men det här med att det ska skapas tillsammans, vad menar man med det? Ser vi ett demokratiskt bygge här nu då? Är det det som, det var ambitionen, uppfattar jag dig rätt, Janne? Ja, men precis, nej, men det tror jag. Det kommer att bli, eller tror jag, det kommer garanterat vara så att det kommer vara väldigt många olika företag och aktörer som bygger olika delar av det. Och det kommer ju vara allt ifrån att man bygger en teknisk produkt som används som någon form av brygga in till Metaverse eller hjälper dig att komma in till såklart mjukvara och tjänster och innehållsproduktion såklart av olika former där liksom någonstans blir Max nämnde precis att man ju har kört ganska omfattande konserter live liksom sådär i helt virtuella miljöer då, som sådär. Så det är klart att det kommer definitivt vara så att det kommer vara väldigt många olika aktörer som bygger de olika pusselbitarna som tillsammans kommer att vara någon form av metaverse i framtiden. Och sen tror jag en annan, då mer touchar lite mer på den demokratiska aspekten av det, så tror jag att nu är vi igång med dialoger, typ det här samtalet, relativt tidigt, långt innan tekniken, ja, en del av det finns redan såklart, men innan den i alla fall har nått någon form av väldigt bred användning i samhället, vilket vi såklart strävar efter från vårt håll. Och det möjliggör en bättre process där flera är med och diskuterar det här och för fram sina perspektiv och ser de möjligheter med tekniken från sitt, men såklart också hjälper till att identifiera potentiella risker som kan finnas som vi måste vara tidigt ute och adressera. Mm. Men det tror jag att ni får, jag menar, inte minst då Facebook Meta har ju kantats av en del skandaler genom tiderna, inte minst för att ni står där, just tror att ni har ni trovärdigheten att kunna hantera datan och att folk man vill vara med. Det återstår såklart att se, och det är ju något vi, jag tror att det är många pusselbitar såklart i huruvida folk kommer att välja oss som leverantör av produkter och tjänster och så vidare framöver. En del i det är såklart att de måste vara bra och bidra med ett värde. Men en annan del i det är ju också att vi måste visa att vi kan ta ansvar för de här riskerna som har varit och de här problemen som vi har brottats med över tid. Hantera datan som du säger är såklart en jätteviktig del redan idag, kontinuerligt växande aspekt med att allt fler, oaktat metaverse, så blir ju våra liv allt mer digitala hela tiden redan nu. Och det ställer ju ökade krav på att vi säkerställer att datahantering görs på ett säkert sätt och på ett ansvarsfullt sätt. Och det är en aspekt som ännu mer såklart kommer bli ännu viktigare i när metaverse är här och datamängden kommer ännu större. Ja, Katarina, du jämförde till och med det här att du nämnde tidigare svårigheterna, att du såg det, hur skulle det här kunna byggas tillsammans? Du var lite skeptisk till det, just för att du, eller hur såg du på det? Du hade tankar kring det, vet jag. Ja, alltså såklart har man ju frågetecken, och som Janne säger, alltså jag tror att Facebook har haft stora problem tidigare, och det handlar det som, alltså hur man då har hanterat datan, och också att när man bygger något nytt, som när de sociala medieplattformarna byggdes, som Facebook en gång i tiden, så ville man ju gott, man ville ju connect people och vi skulle vara där, vi skulle ha det trevligt. Sen dyker det ju upp en massa saker som man inte tänker sig skulle finnas. Plötsligt så kan de här trevliga mötena också urarta i att det finns hatare som kastar ur sig saker. Alltså, på något sätt så hade vi ju inte riktigt räknat med att det kunde bli så illa. När det var som värst så är det ju så här att de här plattformarna som Facebook till exempel har ju ändå fått skit för att till och med gått så långt som till folkmord i Myanmar. Alltså den hatpropagandan som hamnade på plattformen ledde till folkmord. Och det är ju såklart ingenting som man tänker på. Men att tänka på de här sakerna, att tänka ut dem på förhand, det är ju väldigt, väldigt svårt. Nu har vi liksom i alla fall all den här erfarenheten bakom oss. Så att
vad som kan hända i ett metaverse som inte skulle kunna hända på en social medieplattform till exempel. Det måste man ju tänka du, på i förväg. Just det, du är lite mer hoppfull att vi har en politik och en högre digital kompetens och förståelse överhuvudtaget i de här frågorna nu än vad vi hade kanske för 10-20 år sedan när mycket av det här formades. Ja, nu är politikerna lite mer på tårna. Vi har sett precis i veckan så har nya lagar stiftats i EU till exempel, eller klubbats igenom. Så politikerna har ju kommit i fatt lite. Men det är ju fortfarande techbolagen som driver utvecklingen. Det är ju inte politikerna som gör det. Så man kan ju fråga då, Janne, när ni bjuder in till att skapa den här plattformen, vad bjuder ni in direkt och redan lagstiftaren i detta? Så att man inte hamnar på samma bog som man gjorde senast med sociala medieplattformen. Ja, men absolut. En del av de aktiviteter som pågår just nu utöver den här fonden då, där vi aktiverar andra aktörer och funderar på de här sakerna för att vi vill ha en bredare konversation, så gör vi också en serie runda bordsamtal just nu som är med lagstiftare och för att få upp det tidigt på agendan. Inte nödvändigtvis kanske för att vi ser att det ska vara specifika metaverse-lagar just nu, men i alla fall så att man tidigt börjar tänka på det här. Mm. Och jag kan ju inte annat än hålla med dig om att det är ju just det handlar om just nu. Och vi har ju chansen nu när vi är ute tidigt, om den här visionen blir verklighet, då har vi ju nu möjligheten att försöka gemensamt identifiera de här potentiella problemen. Jag tror i och för sig aldrig att inom teknisk innovation och utveckling att politikerna kommer vara de som går allra först, men någonstans kanske gapet har varit för stort mellan tekniska innovationen och lagstiftaren, så vi kanske behöver minska den en del. Och det har ju vi också, vi har ju länge efterlyst tydligare lagstiftning på en rad områden, även för vårt traditionella nuvarande internet. Så det tror jag definitivt behövs. Kasta in då, Janne, men era konkurrenter som också vill bygga ett metaverse, Microsoft till exempel, som faktiskt använde begreppet metaverse också nu när man pratade om det, de vill ju också ha ett metaverse såklart. Och spelbolag som Fortnite, Max, det är väl ett eget spelbolag i alla fall, Epic Games va, som har Fortnite. Epic Games, det för då, precis, och då tänker jag så här, för att vi ska kunna gå mellan de här världarna. Jag tänker så här, Janne, ni är konkurrenter med Microsoft och andra stora bolag. Och så vill man ju inte som konkurrenter, så vill ju man vill ju vinna racet. Samtidigt säger du att ni vill jobba tillsammans. Så ska Microsoft få sitta med kring det här runda bordet också? Och Epic Games? För vi måste ju kunna gå mellan de här världarna, annars får man ju bara vara i Facebook-världen. Eller förlåt mig, metaverse-världen. Kommer det finnas ett eller flera metaverse, Janne? Det kommer nog vara... det nog beror lite grann på hur man definierar det ordet. Det kommer finnas en rad olika miljöer i metaverse som man kommer kunna gå emellan. Och en av de här kanske i större utsträckning ägs och kontrollerar och är mer stängd än en annan som kanske är mer öppen och sådär. Idag är ju ganska fragmenterat. Det finns ganska få interoperabilitetsmöjligheter idag mellan olika, ta om du köper prylar i ett spel. Det finns ju, apropå spelvärldens erfarenheter, så har man ju också en ekonomi kring spelvärlden där det har börjat skapas digitala saker i spelen som sen faktiskt säljs utanför spelen på en vanlig marknad. Men de är ju i regel dedikerade till det specifika spel som man faktiskt skapade eller fick eller vann dem i. Och så sen så är det huvudsak där kanske vi börjar se förändringar också, men där är ju då frågan, hur kommer det här att skapas en interoperabilitet mellan de här miljöerna? Vi tror att det kommer behövas i större utsträckning. Vi tror inte att det är så att det måste vara så att alla måste vara under en tvingad standard så att allting alltid ska vara. Det är nog inte relevant, det tror jag inte. Det kommer finnas viss uppdelning, men det kommer vara en del av interoperabilitet. Jag skulle vilja lyfta blicken lite grann nu också, för jag förstår att det är mycket teknikaliteter, det är konkurrens och så vidare som också finns naturligtvis och omgärdar
området naturligtvis. Och det, data och demokrati är ju en, och lag och ordning och så vidare, och hur man ska äga saker i den här världen och så vidare. Det finns många aspekter av det här, men jag skulle vilja glida över ändå på potentialen också för utvecklandet av digital kultur generellt, Max. Hur ser du på det, så att säga? Vi får en helt ny möjlighet för upplevelser. Du nämnde konserter. Finns det nya upplevelser? Finns det nya yrken vi kan se spira här? Ja, men precis. Och jag tror att det är viktigt också att komma ihåg att teknikerna vi använder, som blir en del av då, Metaverse, är ju inte nya. Alltså VR-headset har haft hur länge som helst, och tredimensionella världar har ju funnits, och internet upp. Alltså det är inga nya grejer, men nu börjar vi ju då kombinera alla de här olika delarna som har funnits och vi har utvecklats parallellt till någonting som samlar oss. Och det tycker jag är superspännande, och det här är ju, som sagt, som jag sa innan också, det här är ju bara början på digital kultur generellt. Så att jag tror att det här, för mig handlar det här också om att tillgängliggöra kultur, tillgängliggöra umgänge, världar för väldigt många fler. Och det är klart du behöver utrustningen, men det blir väldigt lätt att umgås med nya personer eller göra sitt arbete eller vad det nu än kan vara, ta del av kultur för den delen, än vad det har varit tidigare. Så där finns ju enormt mycket potential. Och det blir ju superspännande att se vad som händer där. Mm. Vilka nya jobb är det vi kan se skapas i och med etableringen av Metaverse, och att vi kan kliva in? Är det några särskilda jobb vi ser skapas där? Har ni på Metaverse gjort några spaningar där, Jenny? Meta. Ja, förlåt. Vi blandar mig i vilt här idag, känner jag. Man blir lite snurrig i den här världen. Verkligen. I det här Metaverse blir man snurrig. Nej, men vi brukar ändå framhålla att många av de saker som vi ser just nu på den tidshorisont då, på 50 år som vi pratar om, är ju saker som vi kommer känna igen från antingen då det vi gör i den fysiska, eller idag har vi en ganska lite av en uppdelning fortfarande mellan offline och online. Så där. Det här tror vi kommer smälta mer samman, och det kommer bli mer naturligt att använda online. Men att det i första hand är så att det kommer vara saker som vi ser i samhället idag, som kommer att göras på lite annat sätt och kommer att göras lite bättre. Men det finns ju en rad olika, och jag tror kanske att några av de nya yrken som vi har sett som har växt fram med liksom digitalt, med kreatörer i olika varianter och former, säkert kommer att få ytterligare möjligheter när världen blir mer digitalt. Sen tror jag många av våra befintliga yrken som liksom absolut de, kanske majoriteten har, som ju många också är yrken som har funnits väldigt länge, kommer att fortsätta vara kvar, men också då förändras till viss del. Och det är ju en förändring som vi också delvis ser med pandemin, som har växt med bara som handlar om distansarbete och möjligheterna att kanske ha en flexiblare arbetssituation när det gäller vilken plats man befinner sig och så där. Där kommer ju Metaverse vara otroligt betydelsefullt att bygga vidare på den trenden och göra den till något. Idag kan det kännas tröttsamt att sitta på det här viset framför skärmar och videosamtal. Det tror ju vi på kommer att vara en relativt trivsam upplevelse på ett helt annat sätt i framtiden. Mm. Nej, men många jobb, en del vittnar ju om och har ju då spanat om att den dagen vi, så att säga, kliver in på det här sättet i Metaverse, så finns det möjlighet för nya möjligheter för inte bara underhållning och kultur, utan även liksom för konsumtion, shopping, hur vi går runt och handlar. Och det finns många företag som redan nu försöker etablera sig. Jag läste som hastigast om Nike etc. som vill vara snabba att etablera sig i ett kommande Metaverse, vad jag förstår. Så det är klart att det finns en del branscher som kommer påverkas mer än andra, även om jag har förstått att bara det här rubriken på seminariet har väckt en hel del känslor i våra flöden. Jag hade uppmärksammat en känsla här för ett tag sedan, det var någon som var upprörd och sa att herregud, i Metaverse kan vi inte byta ett proppskåp. Så att man kanske inte riktigt såg att alla arbeten och yrken ska flytta in. Men just som du säger, många arbeten kommer att förändras och kommer kanske att flyta mellan. Men det som är intressant är ju så här med att det finns redan idag provat, många har provat på att ha stormöten. Just det här
det finns en möjlighet att ha riktigt, riktigt stora möten. En del är ju tusentals anställda på ett och samma företag som inte har möjlighet att ses och kanske inte hållbart i framtiden ens en gång att ses och resa i den omfattning som vi gjort tidigare. Här finns en möjlighet att kliva in och skapa gemensamma minnen, till och med spela basket ihop har förstått, kanske man kan göra, och utöva alla andra kulturupplevelser för att bygga laget och gemenskapen. Men kommer det finnas, jag fick en fråga här i chatten, kommer det finnas algoritmer i Metaverse som avläser hur människor mår och hur deras arbetsmiljö är? Är det möjligt? Slänger du bara ut frågan? Ja, det slänger jag ut. Jag får väl titta på Jan igen då kanske. Nej, han behöver inte alltid svara. Nej. Gör du? Jag tycker så här att, jag tänker så här att vi är ganska trötta på att bli övervakade och att vår data samlas in. Man skulle ju kunna tänka sig en helt annan affärsmodell för Metaverse. Till exempel kan ett företag som Meta tjäna pengar på att sälja sina headsets istället för att samla data om oss i den här världen. Det här är ju någonting som techbolagen själva kan bestämma vilken affärsmodell de vill ha när de skapar den här nya dimensionen. Sen så finns det ju allsköns dystopiska scenarier som man kan tänka sig. Alltså går jag in här, så istället för en pop-up annons på nätet som alla är irriterade på. De finns knappast längre för att folk är så irriterade på dem. Men ska det vara så att det kommer en annons flygande framför ansiktet på mig, framför mig. Och sen, man kan ju inte värja sig på samma sätt då. Så att vi vill ju leva i en reklam. I Metaverse, tror jag. Det är ju ingen som älskar reklam. Och då vill vi ju inte heller att man ska veta, och det är ingen som tycker om det här med datainsamling. Det är ingen som älskar det, helt enkelt. Det har varit en för stor diskussion kring det där. Kan man skapa en Metaverse där det finns en annan affärsmodell, så vore väl det spännande. Men det får Janne svara på om man tror att måste man samla data i Metaverse? Eller kan man hitta en annan affärsmodell? Det kanske får bli mer en retorisk fråga. men, jag såg absolut. Bara, om jag får snabbt, för jag såg det var någon lyssnarfråga, höll jag på att säga. Så heter det inte när man sitter på WC. Men någon som hade i chatten skrivit en liknande fråga. Apropå datainsamling, jag tänkte svara på det när du säger att affärsmodellen är datainsamling, vilket det ju inte är, utan den är ju annonsering och få folks uppmärksamhet på ett eller annat vis och därmed kunna sälja annonser. Det är affärsmodellen. Det har aldrig handlat om sålt data eller byggt på att enskilt samla in data. Snarare Nej, men det tror vi inte. Precis. Men du säljer ju, du vet ju någonting om mig och då blir annonsen värdefull. Så att, exakt hur man uttrycker det, eller hur? Men ni delar ju upp oss. Nej, jag håller inte med. Jag tycker inte det är semantik. Jag tycker det riskerar att få folk att tro att det handlar om att samla in data för att sälja den. Det är en del av annonsen. Den datan kan samlas in idag på allt säkrare sätt som gör att den kanske blir mindre problematisk i sig och med de risker som det följer då med känsligheten att hantera persondata. Och det tror jag också för en framtid i Metaverse med sådana här privacy enhancing technology som det heter på engelska i olika former. Kryptering är ju såklart en, men det finns en rad andra metoder och sätt som börjar komma i större utsträckning där vi klarar att processa data på enheterna istället för att skicka dem till molnet och så vidare. Där vi fortfarande kan personalisera internet på det sätt som gör att internet blir bra utan att då kanske få med oss alla risker som kan vara involverat i persondatahantering och sådär. Så det tror jag att det kommer finnas en framtid. Sen kommer det säkert det kommer komma affärsmodeller som vi inte har förutsett, tror jag. Det kommer inte vara så att Metaverse kommer att ha en affärsmodell. Det kommer precis som du säger finnas vissa som tjänar pengar kanske på de fysiska produkterna framförallt. Någon annan tjänar pengar på något abonnemang för någon sak. Någon tredje tjänar pengar på att de säljer uppmärksamhet för annonseringssyfte och sådär. Så det tror jag kommer vara även där en stor blandning som det ju är på internet också idag där annonsering är en av en rad affärsmodeller. Mm.
Nej, men är det här, det är naturligtvis, det ligger mycket att lösa när det gäller just integritetsfrågan, data och demokrati som jag varit inne på. Vad ser du, Max? Är det här ändå en lösning och en möjlighet för ett mer kreativt och innovativt arbetsliv, tror du? Där man får pröva på att bygga community som i gamingvärlden. Är det någonting för arbetslivet att flytta in i metaverse, tycker du? Ja, alltså jag tror att det här... Jag tror ingången i det här måste vara att vi ska tänka om kring allt. Att så här, i den fysiska världen så är vi begränsade av det fysiska utrymmet. Vi kan inte bygga hur som helst och vi kan inte röra oss hur som helst. Sen kan man ju fundera på hur metaverse ska förhålla sig till tid och rum. Alltså hela den diskussionen skulle jag kunna prata om i en timme. Liksom. Vad sätter vi begränsningen? Om jag kan sätta upp en soffa, hur stor soffa kan jag egentligen sätta ut i metaverse? Liksom? Det är superintressant eftersom jag tar över hela metaverse enbart min. Jag tror att det finns ju ett utrymme för enorm kreativitet, och frågan är vad kommer vi behöva sätta för gränser, och vad gör de gränserna då med kreativiteten, och är vi då tillbaka i den verkliga världen där vi har tydliga gränser bara för att de behövs? Att så här, någonstans måste man väl sätta den här begränsningen på hur stor soffan ska vara. Men så att, blir det då någonting nytt? Och i de samtalen som skedde nu tidigare så hade jag en annan fundering. Och det handlar ju också om varför ska Svensson in i metaverse? Så, vad är det som finns där som inte kan hämta någon annanstans? Och den diskussionen tycker jag också är liksom ny att ta. Jag tror inte att det handlar om hur vi behandlar data eller... vad det nu är, och som om kontoret har sina lokaler där, utan så här, vad är det där som jag kan hämta som jag inte kan hämta i den fysiska världen? Och om det inte finns någonting nytt, blir det inte bara då ett välpolerat Zoom-samtal liksom? Och hur gör vi så att det inte blir det? Det ska bli spännande. En bra grej som jag skulle gjort idag om det fanns ett metaverse, så skulle jag ju gå in i den delen av metaverse som är en sandstrand med en sol och vågor. Alltså det kan ju se som en jättehärlig och fantastisk upplevelse att få göra det i ett mörkt Sverige. Jag tror att vi kanske hade blivit en mycket gladare nation om vi kunde gå in i ett sånt metaverse och få lite sommar emellanåt. Så det finns en bra grej. Ja, men om vi fortsätter på den här drömmen då, Katarina. Om du ska drömma, när du går in där i solen och kanske förhoppningsvis kan så småningom få känna värme där inne då, när den här haptiken är mer utformad och så. Vilket jobb skulle du vilja ha där inne då, Katarina? Nej, men jag ser ju den här typen av upplevelser då, som man kan få som otroligt positiva. Och sen så kan ju tro att vad du än jobbar med idag så kan du tänka dig så här: vad skulle jag göra annorlunda i ett metaverse, om det fanns ett metaverse? Som journalist till exempel så skulle jag ju kunna, idag berättar vi antingen våra historier i text, vi berättar om ljud, vi berättar om i tv, du ser historierna på en skärm helt enkelt. Skulle jag kunna som journalist ta med mig mina tittare, lyssnare in i den världen som jag är och bevakar? Så att till exempel om jag ska göra en rapport från ett stort flyktingläger, då kan jag ju ta med mig mina lyssnare in där. De kan stå där i flyktinglägret och få en enorm upplevelse genom nyheterna. Så skulle det ju kunna se ut, så tänker jag. Så att mina chefer skulle ju börja tänka så här: hur kan vi använda det här för nyhetskonsumenten? För att göra nyhetskonsumenten så bra nyhet som möjligt. Sen är ju nästa fråga så här: vill du ha dina nyheter på det sättet? Vill du stå bredvid Magdalena Andersson eller Annie Lööf när hon står i talarstolen och egentligen har corona, men ingen vet det än? Eller vill du gå in i en flyktingförläggning? Vill du vara i Kabul med talibanerna? Eller blir det för hemskt liksom? Det finns ju saker i nyhetsrapporten där vi inte vill vara, helt enkelt. Ja, men det finns mycket att tänka på. Jag tror att det är det vi får göra lite var till man, så att vi får sitta och fundera över våra jobb befintliga som vi har idag och de miljöer och vad vi skulle kanske kittlas av att också kunna använda metaverse till. Jag vet att du, Janne, inte minst var nyfiken när vi hade vårt försnack om att kunna tjäna pengar på musiken äntligen kanske.
Så det finns många drömmar, stora och små. Jag ska ta avrunda den här panelen med att konstatera att det här är vi långt ifrån framme. Det här är kittlande tankar. Metaverse finns en oändlig potential, men också många risker och hot som och problem som vi måste lösa på vägen. Och kan väl konstatera att båda bilderna finns förstås då, den här utopiska bilden om den digitala oasen, inte minst med en palm och sol kanske. Men också den dystopiska bilden om att allt kommer bli övervakat och spårbart i större utsträckning än idag. Och sanningen är väl kanske som brukligt någonstans där mitt emellan. Så vi får väl se nu vad det blir för någonting. Och vi ska väl inte underskatta i alla fall på lång sikt de förändringarna som nu spirar. Och jag ser fram emot att få ta fler många samtal om det här, för jag tror att samtalen om Metaverse har bara börjat. Och med det vill jag tacka dagens panel för ert engagemang och för era spekulationer och för eran kunskap som ni har delat här med oss idag. Så tack ska ni ha för idag. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack själv. Tack. Hej då på er. Hej då. Hej. Hej.